Yo, yo, what's up, peepelos? What's up, what's up, what's up? Vi ser. Då ska vi köra desert. Och vi ska ta 2400 meter. Och det gör vi med Scania bil, superdiesel. 1, 2, 3, go! Den kändes ju så jävla bra. Come on. Upp med. Nej, men du fan driver med mig, eller? Come on. Jaha. Ja, det går väl vackert. Kom igen, kom igen, kom Stopp, vad ska du? Vad i helvete? Oh my god, du skojar med mig. Okej, nu kör vi.
Atta FJ. Nej, jag är uppe idag. See you nästa gång, fellas. Bye bye.